börja med att säga att DJ Maffe är helt fantastisk. När vi anlände till vår fest var det mingelmusik där ute och det hade gästerna haft sedan långt innan vi kom dit. Och Maffe mötte oss med en otrolig glädje och värme. Vi bokade stora guldpaketet och det var verkligen guld värt för oss. Genom hela middagen spelade han passande musik och det var på en lagom volym. Han drog igång lekar för oss som brudpar att vi skulle pussas här och där och det var verkligen jätteroligt, både för oss och för våra gäster. Efter varje tal spelade han helt rätt låt. Våra gäster kom fram både efterhand och under festen och frågade om det var bestämt sedan innan med Toastmastern för att det verkligen var klockren musik till varje tal. Han höll oss en god kontakt med Toastmastern hela dagen och hela kvällen, vilket vår Toastmaster i efterhand har tackat oss för. Trots snabba beslut och ändringar om lite så vad som skulle ske under festen, typ som presentöppning, kast av brudbukett, så var Maffe hela tiden med på idéerna och noterna. Han såg till att allting flöt på så himla bra. Vi fick till exempel en mikrofon till presentöppningen, vilket många gäster tyckte var jättebra eftersom de kunde höra oss bättre. Han fick upp alla på dansgolvet. Han fick igång både sambatåg och sorbadans och det var så himla roliga inslag. Det kokade verkligen på dansgolvet hela kvällen. Det var rätt låtar vid rätt tillfällen, om det så handlar om bröllopsmiddagen eller dansen. Vi och våra gäster fick önska så många låtar som vi ville. Det var aldrig något problem till att få fram låten. Ofta visste han vad vi ville ha redan innan vi hade frågat. Han ordnade till och med fram IFK Ystad Hamburgs låt till oss. Vi bokade även till fotografering. Och det är verkligen helt fantastiska bilder vi har fått av honom. Vi har också fått filmer, vilket är jätteroligt. Och bilderna är tagna precis vid rätt tillfällen. Gästerna sa att han var med och fotade överallt under kvällen. Och det såg vi verkligen bevis på att det var han när vi fick hem bilderna. De fick vi snabbt och säkert med posten. Och de fick vi redan veckan efter bröllopet. Mikael har varit proffsig sedan den dagen vi bokade han. Vi är evigt tacksamma för att han hjälpte oss att få en så bra fest som vi fick. Vi hade oerhört roligt och våra gäster är också jätteglada för att DJ Maffe spelar. Så letar ni efter underhållning som verkligen lyfter av fest, så tycker jag att ni ska sluta leta nu. För jag och min man tycker att DJ Maffe är bäst. Stort tack, Mikael.